Morgon, jag heter Felicia och går ettan på häst. Och idag ska ni få följa med mig på en dag på naturbruksprogrammet inriktning hästskötare. Nu står jag här framför skåpet och har precis ätit frukost. Så nu ska jag ha min första lektion som är ridning och körning. Men då ska jag bara ha en bok och det här är då mitt skåp. Så jag försöker hålla det i lite ordning i alla fall. Så det. Vi ses efter lektionen. Nu har jag precis haft ridning och körning och då tänkte jag svara på den första frågan som är: hur ser en vanlig vecka ut på naturbruksprogrammet och hur mycket är vi i stallet? Och då har jag de teoretiska ämnena på måndag, tisdag och fredag. Och sen på onsdagar så är vi i stallet hela dagen och sen då rider jag ju då på antingen förmiddagen eller eftermiddagen. och sen på torsdagar då har vi de teoretiska hästämnena på förmiddagen och sen på eftermiddagen är vi i stallet och har någon övning. Så det är ganska skönt. Nu har jag då haft naturbruk och jag ska ha djurhållning innan lunch. Och då tänkte jag också visa klassrummet för första. Ganska klassisk klassrum. Och sen tänkte jag svara på andra frågan också som är: finns det något som inte är som jag hade tänkt mig här på naturbruksprogrammet? Och ja, jag tycker det är mycket mer pedagogiskt. Och sen en grej som jag har reagerat på, att alla ämnen känns lättare. Alltså även de här jobbiga som matte, svenska, engelska tycker jag känns lättare. För man får bryta av med så här, de här roliga ämnena som liksom var i stallet. Så att det tycker jag är, det var jag inte riktigt beredd på. Så det, men det är kul. Nu har jag precis haft lunch och det var falukorv och potatis. Strax ska jag ta och byta om till stallet. Men då tänkte jag innan det ta och svara på nästa fråga som är: vad kan man bli efter naturbruksprogrammet och vad jag skulle vilja bli? Efter vår utbildning så är vi färdiga hästskötare. Men om man då vidareutbildar sig så kan man också bli veterinär, hovslagare eller hippolog. Själv så tror jag faktiskt att jag inte kommer jobba med hästar. Det kommer antagligen bli så att jag jobbar typ som djurskötare, djursjukvårdare eller veterinär. Eller om jag helt byter. Det får vi se. Men ja, jag återkommer när vi är i stallet. Yes, nu är jag ombytt och klar och är på väg till stallet. Och ska ha ett foderprov. Så att vi får se hur det går. Så återkommer jag efter det så får ni önska mig lycka till. Nu har jag slutat precis och jag fick godkänt på provet och vi också har haft genomgång på logering som var väldigt spännande. Och då innan vi går och byter om igen så tänkte jag ska svara på nästa fråga som är hur det är att flytta till boendet och om jag trivs. Eftersom att jag fick flytta till boendet eftersom att jag inte kunde pendla. Och jag, i början var det lite jobbigt eftersom att man inte har familjen. Och då jag har bott med familjen hela livet tidigare så det var lite en omställning. Men jag kom in väldigt fort eftersom jag hade mina vänner som också flyttade. Och jag träffade nya vänner ganska fort som också bodde här. Så det var lätt att komma in och det var jättetrevligt. Och nu trivs jag jättemycket. Det är liksom, jag längtade till att få komma till skolan bara för att få vara på boendet och träffa vännerna. Så det är jättekul. Så nu ska jag gå och byta om igen. Nu då, efter några timmar så är jag nu i rummet. Jag tänkte jag ska visa lite hur det ser ut. Jag tycker då själv att jag har lite lyx med min utsikt. Eftersom jag gillar hästar och så. Och jag har utsikten precis ut på hästhagarna och då privathagarna och några av hästarna och det. Och ute på slingan också när vi kör trav. Så att det är aldrig fel att vakna till. Det är då ett enkelrum som jag delar med någon. Så det kan jag visa först. Korridoren. Alla rummen. Alla rummen och sen köket där nere. Längst ner i korridoren. Så det är några rum här och sen är någon en korridor åt andra hållet och sen är en övervåning också med likadan, så det ser likadan ut. Sen har vi då en liten hall. Sen har vi ett badrum som med egen dusch som är jätteskönt. Som man aldrig liksom behöver, amen, så man har ändå sitt ställe liksom. Sen då själva rummet som vi själva fått inreda. Jättemysigt, så det här är min lilla hörna. Yes, nu tänkte jag ta och svara på sista frågan som är 3 tips till en nia som står inför gymnasievalet. 1, det är inte livsavgörande. Alltså det är inte hela världen om det blir lite fel. Du kan alltid byta. Antingen byta liksom gymnasium eller att då plugga vidare sen efteråt. Plugga på komvux och liksom plugga om. Det går ju och det är inga problem med det heller. Det är liksom då andra tips. Det kommer gå bra. Det kommer lösa sig. Och det jag önskar att någon sa till mig var att alltså, det kommer gå bra, ta det lugnt, var inte så stressad, det är inte hela världen.
Och att det kommer bli lättare med alla ämnen. Alltså även om jobbiga liksom. Och om jag skulle då valt om så skulle jag påminna mig själv om att ta det lugnt. För att det, jag var väldigt stressad över och det var väldigt onödigt. Tredje tipsen är då att men, lyssna på dig själv och inte andra. Om din kompis säger nej men kom till det här gymnasiet. Jag ska gå här och det är jättekul. Men det kanske är bra för dem men det kanske inte är bra det som är bäst för dig. Du kanske har något annat som du kanske är intresserad av eller så. Så att, lyssna på vad du själv känner. Så att, det här var min dag på naturbruksprogrammet inriktning hästskötare. Lycka till!